Och rätt att jag har tagit av huvudvägen från Kløfta och kör då mindre väg in mot Gjerdrum, så får jag besked om att hälsa satt katastrofnivå på det här. Och då blir ju situationsförståelsen min att det här är väldigt allvarligt och också väldigt omfattande. Men det blev gjort också väldigt många goda, det ska sägas, massa goda riskvärderingar för de gjorde de extrema insatserna som blev gjort. Och det är också en trygghet jag har som ledare, att jag känner manskapen mina och vet att de gör goda värderingar, även om det är extremt farligt. Hade det inte varit någon enebol eller byggnad där i området där, så hade det varit helt oförsvarligt att gått fram så nära skredkanten. Vi var eniga att vi må ta en högre risk för att vinsten rädda de här människorna var väldigt höjd då. Vi begynner då och evakuera i avtalt område. Det är då de boligene som ligger bak sykehemmet, som är omsorgsboliger. Så hos väldigt många så banker vi upp dörra med utstyr som vi har. Vi då möter dem sovande i sänga, väcker dem, tar på dem en jacka. Och så sätter vi dem på en rullator eller något nå, och så löper vi upp till ambulansen. Reportaget om skredet i Gjerdrum är indelat i tre delar. Del 1, initiala arbetet. Del 2, evakuering. Och del 3, sök i skredet och reflektioner. Se hela reportaget på 90 sekunder play.